till exempel. Ja, men det, han kom inte in med en bil. Jag måste vara här han först. Han kan spana där. Ja, det får han inte. Det får han inte. Ja, då bröt Mattsson mot en regel. Och nu kommer Ripton. Ja, ah, han får inte spana här. Nej. Spana han här nu då? Ja. Har du några vapen där borta? Jag har bara en sting på mig. Okej, då tar jag. Ah, han sitter i hörnet han är. Jag kan kjupas. Jag kommer med. Oj. Okej, vänta mig upp då. Vi känner så. Jag vet inte, vi tar så jävla bara. Jag sätter mig också med på. Då kan jag inga lätt. Han är inte så bra. Lite bra då. Samma här precis som han vet. Jag ska inte kvar då. Se inte. Gå till lörd kvar i luften. Nej, blåsa. Gå ner och loot mig, dra ifrån. Ja, jag vet inte. Sen hejtar de något till. Men vart är din kropp då? Ner över helgen som sprängde. Ja, den, alltså, ligger under kargot typ. Ja. Bredvid under kargot. Du ser, du vet, helgen mot mot bommen. Okej då. Det var deras kargot där. Nu kan de inte... Åh, det är nu vi ska engagea dem. Nu har de inget kargo. Vänta, vänta, de får gå tillbaka. Nej, nej, de har inget kargo i 4-3 timmar menar jag. De har inget kargo i 3 timmar. Jaha, jaha. Jaha, men jag trodde att ni menade att det var så för alltid, alltså efter restart allting, att de inte hade någon korg. Nej, nej, nej. Det är vi ju, det är vi. Alltså, Erik går för erat korg vänster. Har du en offner dig? Ja, kom. Jag ligger ingenting. Tagget ej har en helg, 50 gånger rörs. Haha. Det är du ska driva den. Jag vill ha han ut. Nej. Vart är han? Han är inne i huset. Ja, vad fan, jag bara kör med det. Kan